Nästa. Som vi har sagt innan, då måste vi ha likadan. Koefficient och olika tecken. Så just nu vi har ju olika tecken, som ni ser där. Det betyder att jag skulle bara göra att de ska vara likadana. Och då, vad kan man tänka här då? Jag har ju 3 i den första och sen 2 i den andra. Och ni kan tänka er att vad är gemensamt med dem till exempel. Så om jag skulle förlänga den här med 2 så får jag 6 ju. Om jag skulle förlänga den här med 3 så får jag också 6. Då har jag redan likadant med det y. Koefficient för y. Då kan jag redan använda additionsmetoden. Okej? Så vi gör det. Så har jag 8x. Och därmed 6y är lika med 10. Och den har vi 18x. Så tar vi 6y är lika med 3. Och då kan jag addera nu. Det är den 0. Då har jag 26. X är lika med 13. Dividerar jag med 26 är 26. Då har jag x är lika med 1/2. Eller 0,5 om ni vill. Då tar jag det första, för att jag vill inte ha negativ som sagt. Jag vill inte använda negativ 2y. Så jag ska ta det för att lösa y nu då. Så x är lika med 1/2. Så har vi för y. Det är 4x. Vi skriver x-värde direkt. Det är 1/2. Och därmed 3y är lika med 5. 4 multiplicerar med 1/2, det är 2. Så minus 2 båda led. Så den här blir 0. Så har vi 3y är lika med 3. Och då har vi dividerat med 3. Dividerat med 3. Så har vi y är lika med 1. Så y är lika med 1. Okej, y nu då. Och den här, som ni ser här nu, jag har ingen som är olika tecken. Så vad jag kan göra är jag tvingar dem, till exempel. Hur man tvingar dem. Och till exempel den här x. Och så har jag 2x där. Jag vill den här gången att det x ska vi eliminera eller se till att den försvinner. Att det blir 0. Så om jag skulle kunna göra så här att den här multiplicerar jag med negativ 2. Så att jag har negativ 2x och sen har jag 2x så att det blir 0. Så har jag negativ 2x där. Addera med 4y. Därför jag har negativ och negativ. Är lika med 10. Det är också positiv 10. Och sen har vi 2x minus y är lika med 2. Då är vi redo att addera. Den här blir 0 som sagt. Då blir det 3y är lika med 12. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har vi y är lika med 4. Så vårt y är lika med 4. Så vi letar efter x. Ni kan använda vilket som, men det enklaste är det första. Så har jag x minus 2y. Y är ju 4, så 2 gånger 4 är lika med negativ 5. Plus 8 där, plus 8. Så den här är 0. Så x är lika med 3. X är lika med 3.